Tyvärr kan jag inte visa alla bilder, men på originalkanalen finns de att se. Idag kommer det många uppdateringar från Charkiv-området. I Lipsi-regionen kretsar de mest intressanta nyheterna kring de pågående hårda striderna. Ukrainska styrkor strävar taktiskt efter att försvaga ryska trupper genom att skära av deras försörjnings- och förstärkningslinjer. Under tiden har ryska styrkor försökt att motverka denna taktik med en offensiv mot Lipsi, men deras ansträngningar har resulterat i ett betydande bakslag. En betydande utveckling har skett när det gäller de ukrainska drönoperatörernas taktiska operationer från den uppskattade enheten Madjer's Birds. Denna enhet, vilken grundades av Robert Brovdy, anses vara en av de bästa drönarstyrkorna i den ukrainska militären. Och när det nyligen integrerades i den ukrainska marinkåren som 414 UAV-attackbataljonen har Madjer's Birds placerats ut till Lipsi-fronten som svar på den ryska offensiven i Kharkiv, vilken inleddes i maj. För några dagar sedan delade en rysk soldat en detaljerad redogörelse på sociala medier om hur hans enhet obevekligen jagades av Madjer's drönare. Hans beskrivning ger värdefulla insikter om den extraordinära intensiteten i ukrainska drönoperationer, vilket lyfter fram den obevekliga precisionen och effektiviteten i dessa taktiker. För det första börjar det med att soldaten beskriver hur hans enhet upptäcktes och attackerades av en massiv svärm drönare direkt efter att ha korsat gränsen. Detta visar Ukrainas goda kontroll över regionen. Den ryska soldaten hävdade att det överväldigande antalet drönare gjorde det möjligt för ukrainska styrkor att även rikta in sig på sårade ryska soldater med upp till 3 drönare per mål. Denna nivå av användning av drönare verkade otänkbar för dem, med tanke på informationen om den förmodade bristen på ukrainska drönare ryssarna hade fått. För det andra belyser den ryska soldatens redogörelse avancerad ukrainsk taktik, som involverar drönarsvärmar som styrs av spaningsdrönare och som agerar inom en radie på 20 km. Detta indikerar en hög nivå av koordination och synkronisering mellan flera drönoperatörer, vilket visar upp det sofistikerade tillvägagångssättet som används av ukrainska styrkorna. Slutligen betonade den ryska soldaten upprepade gånger den uppenbara motståndskraften mot ryska elektroniska motåtgärder hos de ukrainska drönarna. Anmärkningsvärt nog upprätthöll Madjer's drönare sin anslutning även under extrema förhållanden. Soldaten beskrev hur drönarna fortsatte att förfölja dem inuti ett underjordiskt rör där ryska trupper desperat sökte skydd. Med tanke på att drönarna fungerade effektivt under jord och minst 15 km från deras högkvarter spekulerade soldaten i att ukrainska drönare kan använda avancerad signallänkningsteknik tillsammans med spaningsunderstöd. Den upprörande redogörelsen avslutas med att soldaten beskriver hur de ukrainska drönarna och understödjande artillerield förintade majoriteten av hans kamrater efter timmar av försök att fly genom täta skogar, skyttegravar och rör. Den fullständiga transkriptionen av dessa händelser kan hittas på vår telegramkanal via länken i beskrivningen. Som svar på den förödande effektiviteten hos de ukrainska elitdrönarenheterna söker den ryska armén omgående effektiva motåtgärder. De allokerar betydande resurser till utveckling och utplacering av avancerade elektroniska krigsföringssystem, vilket resulterar i en teknisk kapprustning. Trots frekventa tillkännagivanden om nya framsteg tyder verkligheten på plats på att de ukrainska styrkorna förblir steget före, vilket till stor del för närvarande mildrar effekterna av ryska elektroniska motåtgärder. Dessutom ska ryska styrkorna utveckla och formalisera en militär motorcykelenhet. Detta initiativ är ett svar på de ökade ukrainska drönarangreppen och flygspaning och åtgärdar den växande bristen på gammal sovjetisk utrustning. Syftet är att utnyttja små, snabba fordon för frontlinjelogistik och infanteritransporter. Till exempel avslöjar en rysk militäranalytiker nyligen att den ryska 5:e motoriserade gevärsbrigaden etablerat sin egen militära motorcykelskola och där andra brigader på hög nivå utvärderar initiativet. Vissa analytiker spekulerar i att Rysslands nya motorcykeltaktik skulle kunna förbättra Kremls krigsinsats genom att göra enskilda soldater snabbare och mindre iakttagbara från luften. På slagfältet drar motorcykelförare också nytta av förbättrad sikt och smidighet, vilket gör att de kan manövrera runt minor som förare av pansarfordon kan missa. De kan också följa spåren efter pansarfordon från tidigare attacker för att säkerställa att dessa vägar är minfria. Dessa trupper är dock fortfarande sårbara för maskingevärseld och antipersonella minor, vilka är mindre och svårare att upptäcka, särskilt när det närmar sig ukrainska skyttegravar. Sammantaget har Madjer's elitdrönarenhet inte bara orsakat överväldigande förluster och motverkat ryska attacker, utan det har också uppnått taktiska mål. Genom att angripa materiella försörjningslinjer har det lämnat ryska trupper vid frontlinjen utsatta med begränsad utrustning och underbemannade. Decimeringen av de ryska styrkorna har varit så allvarlig att den ukrainska ledningen nyligen beslutade att flytta Madjer's enhet bort från Charkivfronten, eftersom skadorna här på de ryska styrkorna bedöms som oåterkalleliga och enheten omdirigeras nu till områden med fler potentiella mål. I ett desperat försök att motverka ukrainska drönare har ryska styrkorna ökat användningen av motorcyklar för infanteriframryckningar.
Men denna taktik, som offrar materiell och eldkraft för rörlighet, resulterar ofta i större personella förluster. Trots dessa ansträngningar förblir situationen oförändrad, vilket gör att ukrainska styrkorna kan genomföra en avgörande offensiv. Ryska styrkorna är nu i stort sett oförmögna att inleda en egen offensiv och många ryska militäranalytiker uppmanar nu till att byta till fullt defensivt läge och i realiteten överge Charkiv-offensiven. Om du är emot invasionen av Ukraina och du vill stödja det arbete som jag gör, överväg då gärna att göra ett köp i onlinebutiken UA Supporter. Här kan du hitta många produkter med ukrainska symboler, inte bara för att visa ditt stöd för den här kanalen, utan också för Ukraina. Länken till butiken finns i beskrivningen. Tack för att du tittade på den här rapporten, så hörs vi i nästa rapport.